Amen. Tackar. Ja. Tio. Start 300. Höger 4 lång. Nyper något. 100. Vänster 4 halvlång. 350. Så har du vänster 2 minus i vägskäl, hinder inner, alltså vänster 2 minus. Bra. 350. Vänster 5 halvlång, nyper 3 plus i vägskäl, 450. Det får nog vara ganska tufft här. Krön 300. Vänster 4 80. Krön 60. Vänster 4 plus. Över litet krön 400, bara fullt. Så har du pass upp. Höger 1 i vägskäl, hinder inner. Alltså höger 1. Är jag framme? Ja. Höger 3 plus 30, vänster 2. Till höger 3 som öppnar och nyper minus. 80. Nyper den här. Höger 5, litet krön, i vänster 2 minus, här, 60. Höger 6 över litet krön, 40. Höger 3 plus över krön, lång, 40. Vänster 3, öppna till litet krön i höger 2. Alltså i höger 2 sen här. Här, krön till vänster 3 minus. 60, vänster 5 60, vänster 4 plus halvlång över krön 40, höger 4 minus över krön, till vänster 3 minus över krön, till höger 4 minus 80, vänster 5 minus över krön 30, litet krön i, vänster 3 40, tvär, hårnål höger sen, hårnål höger här. Där uppe är det, fan! 60. Höger 6, 50. Vänster 5 minus över litet krön, 120. Litet krön i. Vänster 3 minus över krön. Till lyft 100. Höger 3 plus 60. Vänster 6 över krön, 50. Höger 6 till vänster 5, 50. Vänster 3 plus halvlång 60. Och sen har du höger 2 minus sten inner. 60 efter, höger 2 minus sten inner. Till krön i vänster 5 minus som öppnar över krön 5, 30. Höger 5, 50. Vänster 6 i höger 5 minus över krön i vägskäl. Till höger 4, 60. Vänster 4 över krön. Till höger 2 minus. Till höger 2 minus. Vad sa det här? Höger 2 minus? Ja, till vänster 2 som öppnar. 150. Krön i höger 2 plus. Alltså krön i höger 2 plus. 30. Vänster 3 plus. Öppnar över krön 80. Höger 5 minus över krön 60. Vänster 6 till höger 3. Till vänster 4 över krön som nyper 2 plus. Vänster 5 till höger 2 plus 30. Vänster 3 plus 40.
Vänster 4 plus över krön 40. Och sen har du krön i höger 2 minus. I höger 2 minus här. 50. Vänster 4 över krön 30. Höger 4 plus 40. Höger 5 över krön till vänster 2 plus nyper något. Det här nyper något 30. Har vi sen. Höger 2 plus till vänster 1. Till vänster 1. 60. Krön till höger 5 över sprätt 40. Vänster 3 plus över krön. Till höger 6 över lyft 50. Höger 4 minus öppnar över krön till vänster 4 minus som öppnar över lyft 30. Höger 4 minus över krön öppnar halvlång till vänster 5 minus över krön 30. Höger 4 över lyft i vänster 5 sten inner 40. Vänster 4 40. Krön i vänster 3 minus. Vänster 3 minus här. Till höger 3 minus över krön 60. Vänster 6 över krön till höger 3. 40. Vänster 5. Över lite krön 50. Höger 5 minus över krön 40. Vänster 4 40. Höger 6 över krön till vänster 5 plus 30. Höger 4 minus 60. Kom igen, kom igen. Höger 4 30. Vänster 2 plus halvlång. 31 här, vänster 2 plus halvlång. Nyper något. 50. Vänster 5 minus 40. Vänster 4 minus till höger 2. Mål. Vänster 4 plus 30.